kan man vara det. Det är ungefär, de bara har, ofta driver du med mig, det är inte många som tror på det som inte känner mig då. Här inne har vi maltrummet. Det är här inne vi tar oss och maler malten. Så processen börjar här inne kan man säga. Här har vi massa med malt. Allt från pilsnermalt till mörk karamellmalt och chokladmalt. Sedan så tar vi och lägger malten i den här behållaren här. Transporteras med skruv uppåt till kvarnen där det mals. Och går ut en behållare ute i bryggeriet. Det här är Benny Sundberg. Han är 44 år gammal, gift och har 3 barn. Och Benny arbetar som bryggare på Helsingborgs bryggeri 2 dagar i veckan. Övriga dagar arbetar han på bryggeri i Malmö. Och för Benny så har bryggaryrket varit ganska självklart. Varför skulle jag inte bli det så här, egentligen? Jag har varit hembryggare och bryggt hemma sedan 89, 90 någon gång där. Och efter det så vill man ju brygga lite större. Ja, större har det faktiskt blivit, även om Helsingborgs bryggeri räknas som ett mikrobryggeri. Och Benny ska nu få visa oss runt och förklara hur den 1000-åriga drycken blir till. Då har vi den här behållaren här, där det hamnar, den höga. Och sedan så tar vi oss och värmer upp vatten i första tunnan här till 67 grader. Tillsätter malten och då blir det som en gröt. Och då går de, får ligga det i ungefär en timme. Någon formell utbildning i ölbryggeri har inte Benny, utan den utbildning han har är en destilleriutbildning för whisky från Skottland. Annars menar han att han främst har testat sig fram. Och det är också det som han fortfarande tycker är roligast. Ta fram nya recept och hålla på och göra recepten för att se om smakerna som man funderar på blir rätta sedan när det är klart. Det är det jag tycker är roligast. Sen brygga det gång efter gång, det är ungefär som att köra bil dag efter dag. Det är samma sak. Vad tycker du är svårast? När det är för många som lägger sig i hela tiden. Och tycker hit och dit. Att det skulle vara så och så. Utan det är det som är det svåraste tycker jag. Sedan har vi då olika, när det har legat i den första tunnan här som är kok- och mäskpanna. Då går det över till mittersta som är latterstan, silkar. Lätt förklarat så är det ett stort durkslag. Och då tar vi silar av den vätskan som finns i malten, vattnet. Och då är det en sötaktig vätska som heter vört. Silas av, går tillbaka till panna nummer 1. Och sedan när vi har den full så kokar vi upp den. Och kokar det under 1 timme och tillsätter 3 olika humlegivor. Beroende på vilken smak man vill ha på de olika ölen. Den här lukten som man känner av hela bryggeriet, hur står man ut med den dagarna ända? Det är ju liksom en löneförmån att få gå i den hela dagarna. Det luktar ju bara gott. Maltigt och trevligt. Och sedan luktar det ännu bättre när vi kastar i humlen. Då ska vi hälla i första humlen. Som du har här. Knappt 1,5 kilo. Och det är en tysk humle som heter Pearl. När du har fått koka den 1 timme. Då finns det massa med humlerester, proteinrester och sådant i den här. Då skickar vi det till tank nummer 3. Som är våran whirlpool. Där går det in och så går det som en cirkel så det blir en stor virvel där inne. Och det innebär att alla fasta partiklar som humlerester, proteiner och sådant lägger sig som en kona i botten. För det vill jag inte ha med i jäsningen sedan. Där får det ligga 20 minuter, en halvtimme så att det stoppar själva rondellen på det, om man ska kalla det, att det går runt. Och när du har gjort det, då pumpar vi över det till nästa rum, som är jäsrummet. Kommer in här till den här plattvärmeväxlan. När det kommer hit så är det ungefär 90-95 grader. Och det ska ner till 12-14 grader. Sedan kopplar vi på slangar. Och när det har kommit in där så häller vi till jästen, tillsätter jästen också. Och när vi har fyllt upp där då, drygt 2000 liter. Och ungefär 25 liter jäst. Då tar vi och stänger till det och så börjar det jäsa inom en 12-14 timmar oftast. Och det är först då när vi har hällt i jästen så det börjar bli alkohol. Och när det har fått jäsa då i 1 vecka, 14 dagar,
beroende på ölsort, så är det klart för filtrering. När det är filtrerat så buteljerar vi det inne i vår buteljeringshall, som är den här lilla maskinen. Den gör ungefär 1500-2000 flaskor i timman. Då ställer man upp flaskorna där borta, man får bara två när man kör den. En som ställer upp flaskorna i den ändan kommer mot mig och så tar de och så sätts på etikett först. Fylls i den här maskinen, kommer ut här där vi packar dem i lådor. Och sen så kör vi det till Systembolaget och diverse krogar. Så får man dricka det.